God morgon! Jag har ju försökt lägga ut lite andra typer av videos på min YouTube-kanal. Jag har liksom trott att så här, min personlighet är mer än kanin. Så varje gång som jag lägger ut någonting annat än med kaninerna så får jag ju bara kommentarer om att ni vill se kaninerna. Nu är kaninerna här igen. Och jag kollade och jag såg att det faktiskt var ett helt halvår sedan som jag la ut en kaninvideo, så att det kanske är på tiden då. Igår var en stor dag, för att igår så fyllde Ester ett helt år. Vi har haft en jobbig tid med varandra, jag och Ester. De här månaderna som hon har bott hos mig. Hon har varit en elak kanin. Men det var ju Elmer också, förstår du. Och han har ju blivit jätteschysst, så att det finns hopp. Nu ska jag gå och äta min frukost. Mm. Här har vi Elmer. Hej Elmer. Hej Elmer. Tja! Jag tänkte börja med att städa mitt rum, för att det blir ju alltid stökigt när man har frigående kaniner. Sen ska jag väl kanske inte skylla det här kaoset på kaninerna, för att de ansvarar faktiskt inte över det. Men det här är ju absolut kaninernas ansvar. Nu är rummet så gott som ren. Och Ester sitter och är lite eftertraumatiserad av dammsugaren. Hon tycker att det är läskigt med dammsugaren. Vilket jag köper. Jag var också rädd för dammsugaren när jag var barn. En liten update då på vad som har hänt sen sist. Det har kommit in en ny matta. Så den här mattan ser ut som myrornas krig. Men det var liksom den eller en vit. Och då kändes den här mer lämplig till kanin. Som ni ser så har den här mattan jättetjock lugg för att den ska vara så mjuk som möjligt. Och detta är då för att Elmer haft ett litet trycksår under sin ena tass, för att han har envisats med att liksom springa jättemycket på hårt golv. Så köpte jag den här nya mattan och så har de haft rumvila nu i några veckor och trycksåret har börjat läka, så det känns superbra. Kolla förresten vad jag har gjort med deras tunnel. Jag har liksom satt fast den så att den går in under sängen. De tycker att det är jättekul. Eller hur? Utöver det så har Elmer varit sjuk. Det är jättehemskt, jag trodde han skulle dö. Jag vet inte om ni minns, men jag hade ju en kanin som hette Tyra som jag fick avliva för ett år sedan ungefär. Och han blev liksom sjuk samma datum som Tyra blev sjuk. Så jag var så här: nej, nu har jag fått någon så här ond förbannelse över mig och alla mina kaniner kommer dö. Och det som hände då, det var att han gick ner i vikt. Elmer har ju sedan han blev fullvuxen vägt runt 1,5 och 1,6 kilo. Så bara noterar jag hur han på jättekort tid blev superspäd över ryggen. Och jag väger honom och han har gått ner typ 400 gram. Och det hände liksom verkligen på så kort tid. De två vanligaste anledningarna till att en kanin går ner i vikt, det är antingen för att den har tandfel, eller att de har mask eller parasit. Och det kunde ju också utesluta. Så jag förstod ju att det här är ju någonting annat liksom. Så jag bokade en tid hos veterinären. Och hon kunde liksom utesluta samma saker som jag uteslutit. Och hon var så här, ja, då måste vi ta blodprov. Så kom det inget blod. För att han hade liksom vätskebrist i sin kropp. Och då drar liksom blodkärlen ihop sig. Och istället då för att ge Elmer vätska. Och liksom vätska upp blodkärlen. Så garvar hon. Och skickar hem mig Elmer och säger att nej, vi kommer inte längre så här. Och jag tänkte så här, får jag inte hjälp med det här? Alltså då kommer ju Elmer tyna bort. Så jag ringer till en annan veterinär. Varpå de säger att de inte tar emot kaniner för att de håller på att bygga om kliniken. Så de hänvisar mig till en annan klinik. Så vi fick komma till den här tredje kliniken då. Och där fick vi jättebra hjälp. De förstod ju också att det var liksom något. Ester! Inte gräva. De förstod ju också att det var liksom något allvarligt fel. Så de försökte också ta blodprov, men det gick ju inte. Eftersom att blodkärlen var så himla krympta för att han inte hade någon vätska. Så då sprutade de in massa vätska och även B12 i nacken. Och B12 skulle då hjälpa så att han tar upp näring bättre. Och det var ju problematiskt att vi inte kunde ta blodprov. De misstänkte att han hade fått någon form av infektion i kroppen och det är ju bra då att veta vad det är för typ av infektion för att veta hur man skulle behandla. Hade den första kliniken tillsatt vätska i Elmers kropp, då hade ju den andra kliniken kunnat ta blodprov. Men det kunde ju inte de göra det eftersom att den första kliniken inte gjorde sitt jobb, utan de sket i. Och veterinären som vi träffade,
Hon ville ju inte skicka hem Elmer utan att få någon form av behandling, trots att vi inte visste vad det berodde på att han hade gått ner så mycket i vikt. Så att han fick en kur antibiotika utskrivet som vi skulle testa en vecka. Han har nu kommit tillbaka till sig själv och han är pigg och glad och mår bra. Utöver det så har han även tappat väldigt mycket päls i nacken. Och det är ju då ett tecken på mjällkvalster. Det är ganska vanligt att sånt bryter ut i samband med att det är andra infektioner i kroppen. Deras immunförsvar blir liksom sämre. Mjällkvalster och sånt kan ju ligga latent. Ester har ju till exempel inte mjällkvalster. Och han har ju haft det en gång tidigare. Och då fick han ju medicin för det. En grej som man liksom droppar i nacken. Men nu är tydligen all sån behandling restad. Så det går liksom inte att få tag på. Så att nu väntar vi ju på där då, helt enkelt. Kom där. Nej men. Varsågoda. Nu får kaninerna middag. Elmer har sovit hela dagen och Ester har gömt sig under sängen hela dagen. Vad har ni för någonting? Det här är persilja och sen så ser jag att det ligger lite dill här under. Även lite morot. Jag tror att vi också ska äta. Alltså vi människor. Så det känns bra. Jag känner mig lite loj nämligen. Jag har inte så mycket energi. Mm-hmm, de har fått oregano också. Jag blev nästan lite avundsjuk på eran mat. Men du kommer få färg på örat. Nej. Klockan är 00:34. Vi har gjort middag och sen så har jag och mamma suttit och kollat på serier. För att alltså, mina kaniner vill inte umgås med mig idag. Jag vet inte vad det är. Elmer har ju bara sovit hela dagen. Typ. Och Ester, hon har ju surat. Jag håller för övrigt på att träna Ester till att bli liksom gosig. Elmer är ju väldigt gosig och det tog typ ett år att få honom gosig. Ester, hon är däremot inte så superduper gosig. Hon blir ganska arg när man rör henne. Så att vi övar varje dag på att klappas. Samtidigt som Elmer liksom tigger klappar. Han blir typ arg när jag inte klappar honom. Och Ester blir arg när jag klappar henne. Jag måste ju byta kaninernas toaletter innan jag går och lägger mig. Jag helt enkelt be mig ut i nattens mörker och göra det. Så ska jag berätta om mitt lilla toalettdilemma som har varit. Ställer det här inne i ljuset och värmen. Jag städade faktiskt här inne igår så det är superfint. Här har jag massa pappersströ, toalett. Även den här korgen. Fylld, hö och hö. Men jag kan säga som så att det var inte lätt för mig att få tag på de här toalettströna. Som ni vet, ifall ni har kollat på mina kaninvideos tidigare, brukar köpa pappersströ, de här toalettpåsarna från First Wet, för att det har varit billigt där och så här köper man 500 spänn så får man hemleverans. Jag tyckte att det har varit supersmidigt och bra. Så skulle jag gå in och beställa och se att de har höjt priset på pappersströt med liksom typ 100 spänn. Gick in på granngården och såg att de hade pappersströ. Det var liksom slut i butik men det fanns online. Typ 86 i lager online. Så jag la 4 sådana påsar i min varukorg. Och sen så la jag lite andra grejer i min varukorg också. Jag kan göra en liten haul sen om ni vill. För att de sakerna fick jag. Och sen så ja, beställde jag liksom leverans till butiken. Och då hände det här. Nu ska vi åka och uträtta ärenden. Nu är det snart en bil som kör in i mig här. Hur som haver, jag hade tänkt göra ett montage då när vi kom ut från granngården med de här 4 påsarna toalettströ. Då har de tagit bort ströpåsarna från min order för att de har slut på det i den här butiken. Och anledningen till att jag beställde var ju för att det var slut i butik. Då tänkte jag att du skickar dem hit strö, för att det finns ju på hemsidan. Men nej, så att jag har ingen strö. Nu ska vi åka till Maxi och kolla om de har små påsar. Då har kattströn funnits. Inte helt nöjd med mitt köp. Här har vi den. 10 liter. Kommer väl räcka max en vecka. Så jag började kolla online igen, liksom på andra sidor ifall de hade. Men nej, det fanns bara liksom jättedyrt på vissa hemsidor. Så var det faktiskt en person som skrev till mig på Elmer och Esters Instagram-konto att det fanns
på Pets i Skåre. Och egentligen så har jag bojkottat Pets i Skåre för att de har ju djur i butik. Och jag är lite emot sånt. Så jag var så här. Ja, jag får åka till Pets i Skåre då. Och där hade de ströp. Så jag köpte 4 påsar. De var kanske typ 15 kronor billigare än vad de var på First Vet. Och då fick jag ju dessutom åka ända bort till Skåre för att få tag på dem. Så att det blev typ lika dyrt som att så här beställa från First Vet. Men alltså, sjukt provocerande. Det känns ju typ som att det är någon form av liksom brist på sånt här just nu. Eftersom att det har stigit i pris och är så svårt att få tag på helt plötsligt. Det har i alla fall blivit väldigt, väldigt smidigt med hö. Förr i tiden så brukar jag köpa hö av min kompis, för att hon har ju hästar och sådär. Däremot så bor vi liksom typ en halvtimme ifrån varandra. Alltså jag bor på Hammarö och hon bor inte på Hammarö. Och så var det en gång i somras då hon inte var hemma och jag hade helt slut på hö. Och då började jag desperat liksom kontakta, ni vet såhär, 4H-gårdar och sånt som har häst. För när man ska köpa hö och sånt från bonde, då är det viktigt att man köper från just hästbonde. För man vill ha liksom högkvalitativt hö. Kaniner har ju väldigt känsliga magar, lika så har hästar. Så jag kontaktade deras olika 4H-gårdar och sånt som har häst. Men det var ju helt omöjligt att få tag på hö. Och sen till slut så snubblade jag över en här ute på Hammarö där jag bor som hade hästar och som jag kunde komma och få plocka mig hö hos. Så då har jag fått fortsätta köpa hö från den personen, vilket är lite lättare då eftersom att det tar liksom 7 minuter i bil. In med de här toaletterna till kaninerna så blir de superglada. Ni ska få se vad jag köpte från granngården när jag la den där beställningen på strö som aldrig kom fram. Den här hade jag tänkt att de skulle få mig i julklapp. Vippbräda som man kan egentligen använda när man liksom tränar agility med kaniner och sådär. Jag vet inte om det kallas så när det gäller kaniner. Sen så köpte jag den här bollen till Ester i födelsedagspresent. Den är jättestor, en sån här höboll. Den var dock ganska dyr. Och Elmer fyller ju 2 i slutet av december. Så till han så har jag köpt såna här bollar. Nu var väl kanske inte riktigt den här bollen till dig, Elmer, men det är fint att du tar för dig. Elmer! Den är alltså fylld med typ hö och torkade maskrosor. Alltid när jag köper typ leksaker och ätbara grejer och sådär så försöker jag hålla det så naturligt som möjligt och undvika liksom onödigt socker och sådär. Nu är klockan 02 och jag gäspar. Vilket är ett bra tecken för då börjar jag bli lite trött. Och det verkar kaninerna också ha blivit. Elmer sover och Ester ser också ut att vilja sova. Så jag ska ta och tejpa min näsa och sen ska jag också gå och lägga mig. Ni får helt enkelt ha ett bra liv tills vidare så kanske vi ses i framtiden när någonting. Gilla och prenumerera och hejdå.